För att ha vunnit en andra raka VM-match så tycker jag att det är ganska så sval stämning i omklädningsrummet. Ja, det är bara för vi är tre personer här just nu så att de andra är på doping och några står i pressen så att... Nej, men det är därför vi, annars så när de väl kommer hit så kommer det bli bra stämning. Annars känns det som att ni verkligen har en härlig gruppdynamik. Ja, en fantastisk god stämning i truppen och jag menar inte minst de här två resultaten hjälper ju till något enormt. Vi har spelat fantastiskt bra och jag tycker vi visar glädje och vi visar vilja, vi visar kämpa, vi visar allting på planen och allt från första man till sista man, så att det är fantastiskt roligt att se. Du är väldigt aktiv när du väl är på bänken i att pusha och peppa. Är det en roll du har tagit själv? Ja, jag menar, man på planen så har man spelat många gånger och när man väl sitter på bänken så satt man mycket tyst för några år sedan och ja, det är väl någonting som man kan alltid bli bättre på alla plan och i detta läge så är det på bänken och försöker pusha och hjälpa och komma med råd så mycket som möjligt. Du fick en smäll på knät i förrgår, idag var det Nilsen som åkte på en lättare stukning. Hur mycket kan man bita ihop när det är väldigt VM när det kommer till sådana matchskador? Ja, det beror ju helt och hållet på vilken sorts skada det är, men jag vet inte hur stort det är, hur allvarligt det är med Nilsen nu, men förhoppningsvis så är det bra så han kan spela nästa match. Jag hoppas ni får fira ordentligt snart. Ja, tack så jättemycket.